vad som tilltalar mig med projektet i stort är ju att man gör film om det här, de här levnadsödena överhuvudtaget. Samt den entusiasm och kulturyttring faktiskt som det ligger i att man gör, att man lägger ner arbete och projekterar ett sånt här arbete och för det i hamn. Och det fascinerar mig. Den kraft som finns i det intresset och att man engagerar folk. Folk är engagerade kring filmatiseringen och så vidare. Det tyckte jag var en fin sak att stödja. Astrid var på något sätt, det var starten på någonting väldigt fint som vi byggde upp, jag och John, där, liksom, där vi hittade sätt och där erfarna filmarbetare kunde samarbeta med oerfarna. Liksom, när man kunde lyfta fram de lokala historierna liksom, och skapa en kärlek kring historien genom att samarbeta med mycket företag och föreningar och olika organisationer som finns i området. Så det är någonting som vi har byggt vidare på som jag tycker är jävligt häftigt, alltså, som jag jättegärna vill jobba vidare med. Jag tycker det är jätteroligt. Jag tycker det är stor tillgång, ett plus att det är en sån lokal förankring. Dels i historien men också bland de medverkande inom olika gebit här. Så man tar med sig någonting som finns i myllan här och kulturen. Plus att omgivningarna här är ju inspirerande för oss alla. Jag tycker att John och Johan har tagit in så många otroligt duktiga skådespelare ifrån hela landet. Det är jätteroligt att vi kan samlas här och spela in på plats i Västra Götaland. Man skulle kunna säga att det jag har älskat med den produktionen som jag gjort tidigare, det är att vi har lyckats få ett engagemang från alla som har varit med och berättat själva historien. Och det har gjort att alla har liksom mer eller mindre tagit den till sig och varit med och berättat historien. Och i synnerhet som regissör så är det är en helt fantastisk känsla när man har alla med sig och alla vill liksom vara med och berätta historien. Själva historien blir på ett sätt mycket mer levande för att varje liten del i det. Det finns så mycket tanke och så mycket entusiasm och kärlek för historien bakom det. Och liksom, när man får alla de små bitarna att komma ihop på det sättet så ja, det blir väldigt mycket glädje i arbetet och också ett bra slutresultat. Jag är ju väldigt imponerad av Johan och John som lyckas genomföra ett sånt här stort projekt med amatörer. Och det har varit jättekul på många sätt faktiskt. Niklas och jag har pratat mycket om det. Att det. Vi har inte varit med om något som liknar det här faktiskt. Ja, jag tycker om det här när människor försöker gestalta sin egen historia på något sätt. Och att, särskilt när det då dras in en massa amatörer i det här också, som hela den rörelsen, det här är filmen, det finns ju väldigt mycket teater som görs runt om i landet som bygger på att man försöker på något sätt gestalta någon episod ur traktens historia. Och det där tror jag binder oss samman och ja, är bra.